Vi önskar alla våra norska tittare glad 17 maj och vi hälsar såklart också alla vanliga Ekonomihjälpen-tittare, både trogna och ni som har hittat hit för första gången. Välkomna till ännu ett avsnitt av EFN Ekonomihjälpen. Den här gången så är det återigen fondtema. Det vi har haft en gång förut, då körde vi grunderna. Nu går vi på djupet och ska lära er nästa steg i att bli riktiga fondhajar. Och det här har vi sett fram emot, eller hur, Mikael? Ja, verkligen. Och vi har fått så mycket spännande frågor. Högt och lågt om alla olika typer av vinklar runt fondsparande. Och det känns väldigt roligt att det är så stort engagemang. Och dessutom så har vi faktiskt med oss en norsk gäst dagen till ära. Eller hur? Ja. Det kändes lite roligt ändå att fejra. Exakt. Och vi har ju fått, som du säger, jättemånga frågor på förhand via sociala medier och till vår mail och liknande. Vill du ställa frågor om fonden till oss? Är det någonting du undrar? Då är det bara att passa på att använda kommentarsfälten på Facebook och YouTube live under programmet, så försöker vi hinna med så många frågor vi kan. Eller är det spörsmål för dig som snackar norsk? Och vi kastar oss rakt in i en fråga som vi har fått här på förhand från David. Han undrar, hur gör en fondförvaltare med eventuella utdelningar som företag gör? Den har vi fått till EFNs Instagram, EFN TV på Instagram. Och det är många som vill komma åt den där utdelningen när man investerar. Och det är ju faktiskt så att när man investerar i fonder så är det ju faktiskt så att fonderna i sin tur får utdelning. Men som oftast, och det är från 2012 där det blev förmånligt skattebefriat, så är de flesta fondförvaltare återinvesterar den här utdelningen. Men det finns ju något undantag, och det är väl framförallt ETF-er. Då. Så det finns börshandlande fonder som det kallas, som vi ska komma lite mer in på, där utdelningen kan fås. Mm. Och det finns både i Sverige och i USA, så där kan man leta upp det. Exakt, men det är som sagt extremt ovanligt att fonder ger utdelning i Sverige, men man går inte miste om de pengarna, utan fondförvaltaren köper ju nya aktier för de utdelningspengar som kommer in i fonden, och då maxar man ju ränta på ränta-effekten, så att det finns ju en poäng med det med. Ja, verkligen. Fonder är ett bra alternativ. Ja, exakt, exakt. Kul. Och som sagt, vill ni också få mera frågor så är det bara att skicka in i kommentarsfälten här live. Och jag vill också passa på att tipsa er om EFNs nya app. Vill ni hänga med i alla EFNs program och ha det direkt i mobilen, så gå gärna in på App Store eller Google Play och sök på EFN. Så kan ni tanka hem EFN-appen där. Vad mer ska man tänka på? Hur tänker du när du väljer fonder? Vad är det du tycker man ska ha med sig när man vill välja de bästa fonderna? Ja, men grundläggande, jag tycker absolut att ni ska ta en titt på det tidigare som vi släppte. Där vi pratade lite om hur man kan diversifiera och bygga upp en grundläggande fondportfölj. Men sen så gäller det faktiskt att tänka, fonder är liksom ett långsiktigt sparande. Det är inte aktier kanske man i större utsträckning kan swingtrada. Medan fonder är någonting som man ändå köper på lite längre sikt, skulle jag säga. Så där gäller det att ha den långsiktiga sparhorisonten. Ja, men jag håller med. Det är ju med att fonder, det är ju inte alltid att man får det exakt på dagen där man tror. Det kan vara lite ledtider. Det är en ganska, på många sätt fortfarande, en ganska gammaldags köp- och säljprocess i fonder som tar någon dag. Så sitter man där och vill ha någon kurs på millimetern, då är det ju väldigt svårt. Utan som du säger, det är ju en väldigt bra krydda för långsiktigt sparande. Men då kan man ju komma ihåg faktiskt de här börshandlande fonderna som jag nämnde initialt. För det är ett bra alternativ om man vill köpa lite bredare index eller få exponering mot en råvara eller vad det kan vara, och få det snabbare in på sitt konto, så är det lite liknande setup, men du kan köpa den på lite kortare sikt. Mm. Och det kallas för ETF-er? Ja, ETF-er. Och det kommer vi återvända till när vi kommer till Mickans ordlista som vi har lite senare i programmet, men det stämmer. ETF-er, de köper ju precis som en aktie direkt över börsen, kommer in så snabbt. Mm. Vad hade du valt då? Hade du velat köpa mest ETF eller mest fonder? Vad tycker du är intressantast? Nej, men jag gillar ju lite snabbare puckar. Så jag kör ju mycket aktier generellt i min portfölj. Så att det finns många bra fonder som har gjort riktigt bra resultat ifrån sig. Men jag skulle ändå säga att ETF är något som jag tycker är spännande. Men händer det att du väljer att investera i fonder eller ETF? Jag vet att du gillar aktier, det är ju jag med. Men händer det att du plocka en fond då och då eller en ETF då och då? Ja, absolut. Och i lite oroligare tider har jag faktiskt gjort det. När det har fluktuerat mycket så har jag under en period sparat i fonder för att få lite bredare riskspridning.
Är det oroliga tider nu? Lockar det med fonder? Du, idag är det ju jätteoroliga tider om man tittar på en snapshot på den här dagen. Men om man tittar historiskt så har det gått otroligt bra det sista året efter dippen som var. Så man ska inte glömma. Man glömmer i det där fallet så glömmer man bort att vi har en enormt bra avkastning på börsen det sista året. Exakt. Du då, Albin? Vad tänker du om oroliga tider eller inte? Jag tycker ändå det känns rätt lugnt fortfarande. Det är inte så konstigt att det kommer lite setbacks när vi har haft ett så fantastiskt bra år. Det känns nästan bara naturligt och skönt att börsen tar paus som en annan när man springer ett maraton. Det går fort. Man behöver hämta lite annan ibland. Och du shoppar ju verkligen loss. Jag tycker det är kul att köpa nu. Men jag har ju suttit alldeles för länge med massa vid sidan av också i och med att det har gått så bra också. Så då har man suttit och blivit orolig och missat tåget också. Så att jag ska inte ta för mycket kräm. Nu har vi med oss på telefon, passande nog, en fondförvaltare, nämligen Hans Christian Bratterud. Välkommen till programmet. Tusen tack. Kul att vara med. Och det här passar ju extremt bra, för dels nu är det ett program här där vi ska gå på djupet på fonder. Tittarna, de ska få lära sig lite mer om hur en fondförvaltare tänker och hur det fungerar på djupet. Men du har ju också en otroligt stark Norgekoppling och det passar ju extra bra på den här dagen. Firar du någonting? Ja, det kommer förhoppningsvis bli ett lite firande i eftermiddag. Men alla våra kollegor hemma i Oslo, de är ju lediga idag. Så det är röd dag. Men du kan snacka norsk, eller hur? Selvfølgelig. Gratulerer med dagen. Jeg har lovet jeg skal snakke litt norsk og kanskje synge. Vi får se. Det här går rakt över huvudet på mig. Jag upplever att många fondsparare när de väljer fonder som de jag pratar med tittare till det här programmet bland annat är att man ganska snabbt börjar screena på vilka gått bäst sista 3 månaderna, vilka gått bäst sista halvåret. De där vill jag vara med på, det är bra momentum, här ska man vara. Och sen så såg jag till exempel, vi fick faktiskt en fråga som undrade lite hur det gick här i någon hållbarhetsfond som har stannat till lite grann eftersom det var ju en otrolig period här i ryggen och nu så har ju momentum där stannat av lite, vilket är fullt naturligt, och undrar man vad händer. Tittar fondsparare för mycket på momentum och vad som har gått bäst sista året och halvåret? Och vad kan man titta på istället i så fall när man vill välja fond? Det är en jättebra fråga. Och jag tror, precis som du är inne på, att det är väldigt många som gör det. Jag gör inte det, om man säger så. Därför att det som styr på kort sikt, det som styr avkastningen, det kan vara ofta det vi kallar för känslomässig avkastning. Det som är viktigt är ju det fundamentala underliggande värdeskapandet i bolagen. Så att jag skulle väl rekommendera dels titta på en lång tidperiod, så lång som möjligt. Hur har fonden presterat över tid? Det säger någonting. Men sen titta, vad är det som ligger i fonden och vad är positionen inför framtiden? Vad är det för typ av bolag de äger? Och gör de vad de säger att de ska göra? Jag vet inte om det blir så mycket tydligare. Ja, men absolut. Ja, bra svar. Jag är ändå lite nyfiken på, liksom, vi vet ju att den svenska börsen är väldigt eftertraktad. Man ser på den som en föregångare globalt. Och då tänker jag ändå att Norge och Sverige vill ligga lika. Och ändå, i och med att det är 17 maj, ser det lite olika ut. Går till exempel samma branscher bra i Norge som i Sverige? Eller hur? Och visst är Sverige bäst. Det är ju rivalitet här. Det är en jättebra fråga och också en otroligt känslig fråga. Norsk förvaltare i Sverige. Sverigefond. Så måste jag ändå, och jag blir inte populär hemma i Norge för att säga detta, men jag tycker nog Sverige som helhetsmarknad är mer attraktiv på flera sätt. Dels så har du liksom mycket bredare industriell massa av bolag. Och liksom det som räknas som industri kan vara allt möjligt. Det är väldigt brett. Det finns fler världsledande bolag i fler branscher i Sverige. Och det är nog delvis... Det finns nog många olika förklaringar. Men i Norge så har ju olja offshore varit liksom väldigt stora delar av ekonomin. Vi är lite småsura på det i Sverige.
Ja, precis. Skämt åsido. Mm. Ja. Men det håller på att förbättras och det är på väg åt rätt håll. Men Sverige ligger nog lite före där, skulle jag säga. Snyggt. Hans Christian, det hade varit trevligt att prata längre, men jag vet att du ska springa på en lunch. Så jag får tacka så hjärtligt för att du var med i programmet och önska smaklig spis. Och grattis på dagen. Tack så jättemycket. Gratulerar med dagen. Gratulerar med dagen. Ha det fint. Hej. Kul. Snyggt. Ja, riktigt roligt. Och medan vi har pratat med honom så har det dykt upp massa spännande frågor. Vi har fått en på YouTube från Magnus Persson som undrar om det är bättre att sätta en bestämd summa, säg till exempel 200 000, och låta stå i 10 år. Det vill säga köper en fond, investerar 200 000 direkt. Eller att dela upp summan i omgångar under ett års tid istället för att trycka in allting direkt. Mm. Jättebra fråga. Och jag säger, med tanke på dagens börsutveckling, hur det nu har gått, jag har inte tittat själv, så talar ju det för att man faktiskt tjänar på att sprida ut risken. I och med det kan bli ganska kortsiktiga fluktuationer. Absolut, du skulle kunna komma in på en billig dag, men det skulle också kunna bli en dyr dag. Så fördela de där 200 000 över en period och gå in i lite olika typer av innehav, eller hur? Nej, men jag håller med och jag har gjort faktiskt en EFN tipsar om det här som jag kan tänka mig att vi på EFN skulle kunna lägga i kommentarsfältet. Men det är ju en konflikt här där du å ena sidan har den här teorin om time in the market, att ju längre du är i marknaden desto mer pengar tjänar du. Och den talar för att stoppa in allt direkt. Men å andra sidan så har vi ju det här med kortsiktiga fluktuationer och att du eliminerar risken att komma in snett, eller åtminstone minskar risken att komma in snett om du sprider ut köpen. Så de här två är lite jobbiga. Vad ska man prioritera? Och det är nog skönare för pulsen och nerven och hjärtat och sömnen om man går på den här senare. Att stoppar man in lite då och då så är det betydligt mindre risk att man kommer in toksnett mitt i värsta svackan och mitt i någon slags nedgång. Eller rättare sagt att man kommer precis innan en svacka och nedgång. Ja, men verkligen. Så jag hade gjort så själv. Hade jag haft mycket pengar som ska in på en gång, då hade jag för min egen puls skull portionerat in det. Mm. Det hade kanske du gjort också. Jag är ju lite av en risktagare för sig. Så det blir ju ofta all in för mig i mina innehav. Men, kul att det är någon med stålnerver. Ja. Och det landar vi lite in på nästa fråga faktiskt. För den har att göra med risk och hur man kan tänka runt risk. Finns det fonder med lite högre risk? Hur hittar jag dem, har vi fått från Frida? Ja, det finns fonder med högre risk och det är faktiskt så att det finns en EU-skala så att man ska kunna göra och jämföra fonder i olika europeiska länder. Och den här heter SRI och den har 7 nivåer och det går från låg risk då, som är 1 till hög risk som är 7. Och det står för The Synthetic Risk and Reward Indicator. Mm, fint ord. Ja, mycket språk. Men hur använder man den då? Det jag skulle säga är att titta i fondfaktabladen. Och som sagt, 1 är ju låg risk och 7 är hög risk. För där hittar du faktiskt vilken risknivå som den här fonden har som du tittar på. Och där så brukar vi generellt säga en lite högre risk desto längre sparhorisont du har. Så kan du våga dig på det. Men det gäller alltid att tänka till och diversifiera såklart. Ja, och jag tycker att när det gäller risk är så intressant att prata om. För att här uppstår ofta ett missförstånd mellan vad man ska kalla för fondsparare som inte är så insatta i finansbranschen och finans och liksom ekonomi och finansbranschen. Mm. För det man lär ut som riskmått i finansbranschen, det är ju hur mycket en fond eller en aktie fluktuerar i kurs upp och ner. Medan man som sparare nog ibland tänker risken för att förlora allt eller att det ska gå åt skogen. Men det där förändras ju också över en tid. Jag menar, kom ihåg ditt första aktieköp, förmodligen. Alltså jag hörde en tjejkompis som sa så här, jag har köpt en aktie och nu när jag ska sälja den när jag har liksom tjänat en kaffekopp. Mm. Och för henne så var det en jättestor risk i att om det är 80, kanske 100 kronor som hon hade liksom, ja, säg 200 kronor kanske, som hon hade investerat i sin första. Den upplevelsen av risk var mycket större än när hon kanske har investerat ett tag och så här förstått att ja, okej, det här kommer att löna sig på sikt. Ja, och det är det som är grejen. Alla har ju olika uppfattningar om vad risk är, men finansbranschen är väldigt fast i att risk, det är hur mycket kursen fluktuerar. Det är så man mäter det. Och
Det blir lite konstigt, för att jag tror inte det är så mycket det vanliga människor tänker, att risk är hur mycket kursen rör sig upp och ner, utan risk tänker man risken att förlora allt, eller risken att förlora sina pengar, risken att bli skyldig pengar. Men det innebär ju att har du då en fond som går stadigt upp men med väldigt mycket svängningar, så har den på pappret högre risk än en fond som går sakta men säkert ner varje dag med pyttelite. Ja, och det blir ju lite konstigt, och det kanske man inte riktigt bra har koll kommentar. På. Och därför så tänker jag att det ska man ha med sig, att när finansbranschen pratar om risk pratar man om de här fluktuationerna. Men känner man så här, men jag vet att jag har inget problem med att det studsar upp och ner, bara jag vet att det går åt rätt håll, det vill säga uppåt, då behöver man inte vara rädd för att ta lite risk. Man ska vara bekväm i oavsett det beslutet man tar, så att man ska kunna stå för det även när det är lite shaky. Det är en bra indikation. Vi har fått en annan fråga på fonder. Varför tar fonder så hög avgift? Till exempel 1,5% baserat på kapitalet fonden har. Får de inte in miljoner i avgifter då, säger Lunder Blunder. Underbart namn. Ja, jättebra namn. Och det är klart att det blir miljoner intäkter för en fond när man tar 1,5% i avgift, speciellt om man förvaltar mycket. Men det är väldigt svårt att få runt en fond om du åtminstone har ett par hundra miljoner i fonden. Gärna vill du uppåt miljarden för att du ska till och med kunna gå med vinst. Jag skulle säga att det kostar någon miljon att sätta upp en fond också, bara för exakt. Att få godkänt från Finansinspektionen och så vidare för att få exakt. Tillstånd. Och det är inte bara så att förvaltaren ska ha betalt. För ofta så är det, du har en eller två ansvariga förvaltare. Under förvaltaren har oftast ett par analytiker som hjälper till med att räkna på saker och komma med bra underlag. Sen så behöver du personal som hjälper till med juridik och compliance, att du följer alla regler. Du behöver hjälp med administration, att mellan köp och sälj. Det sitter ju inte förvaltaren och administrerar att nu vill någon köpa här och så. Det behöver du hjälp med. Sen ska man ju komma ihåg att fonden har ju kostnader i att de betalar courtage när de handlar och säljer aktier. Till exempel om de är aktiva i utlandet så betalar de ju växlingsavgifter och liknande. Men jag skulle också säga tillbaka till din förra där om risk. Alltså, vad du betalar i courtage, det hänger faktiskt lite ihop med samma. Man kan tänka lite likadant. Med avgift menar du? Ja, med avgift. Ja. Precis, beklagar. 1,5% i fondavgift för en fond som går väldigt bra är mycket bättre än ingen avgift för en fond som går dåligt, så att säga. Så kolla på hur fonden har presterat. Mm. Nej, men jag håller med. Och som sagt, det är 1,5% i fondavgift. Det kanske låter högt, och i vissa fall är det högt. Men man ska komma ihåg att faktum är att Sverige ligger internationellt väldigt lågt vad gäller fondavgifter. Med snittet. Vi har fått en annan fråga. Varför kan aktier belånas och inte fonder från grus? Vägar. Vagar. Vägar förmodligen. Och det går ju att belåna sina fondinnehav. Men det beror väl också lite på vad ens bank tillåter och inte. Men rent, det finns inga hinder, och det finns ställen där det går att belåna sina fonder. Eller liksom ta ett portföljlån. Jag tror att det kan variera lite från beroende på vart du investerar. Så kolla där du, om du är intresserad av det. Och sen så skulle jag säga, i mer turbulenta tider så ska man ju vara försiktig med belåning. Det ska man, det ska alltid. Man alltid vara. Men kanske specifikt i mer turbulenta tider. Och jag vet att det finns lite olika alternativ för lite förmånlig belåning om man belånar ett litet belopp, så att man inte går för högt. För då kan det fort dra iväg i räntekostnader. Exakt. Jag har satt ihop, för vi får också ofta frågan, men vad säg bara hur jag ska göra, säg vad jag ska ha. Och det kommer väl att göra. Men jag satt ihop... Säg mig och säg mig. Det var inte på norska. Men nej, jag får återkomma. Men jag satt ihop tre stycken exempelportföljer grafiskt som vi kan ta och kika lite på. Utifrån, det är som sagt var exempel, det är inte så här ska ni göra exakt, utan det är exempel man kan ta med sig som inspiration. Jag hoppas att vi kan få upp och titta på dem. Och det är utifrån tre olika personer. Så här har jag tagit Sara, 24 år, och hon har börjat pensionsspara, för hon har börjat få tjänstepension på sin arbetsplats. Och då så är det ju så att om man är 24 år pensionsspara, då har man ju minst en 40 år i horisont framåt. Det är otroligt långt. Och då kan man ju ta ganska mycket av det här berömda risk. Och då jag vill nästan hävda att har du 40 år i horisont och räntorna är i princip noll, så finns det ingen anledning att vara alls exponerad mot räntor och försöka dra ner risk och vara rädd. Utan är det 40 år framåt, då är liksom all finansteori pekar på att det är bra att ha bara aktiefonder.
Det kan väl till och med du stämma in i? Ja, nej men så är det ju. I dessa tider så är det ju så. Ja. Och då slängde jag upp lite exempel på vad man kan titta på om man har en liksom jättelång pensionshorisont. Och Sverige har ju gått bra historiskt. Det var ju du inne och pratade. Jag har ju faktiskt varit med marknads. Jag tror det är vi av Australien typ som har varit bäst de sista 100 åren. Mm. Så att det är ju någonting man kan kika på. Kanske stoppa in någon branschaktiefond om det är någonting man tycker är lite extra spännande. Ny teknik är populärt. Hållbarhetsfonder är populärt. Lite global eller USA och eventuellt då som krydda eftersom det här är så pass långsiktigt, lite emerging markets. Det har ju verkligen varit en joker. Ibland har de haft fantastiska perioder, nu har de haft en ganska dålig period väldigt länge. Men... Jag skulle också kunna säga att man kan kika på lite så här hedgefonder om det är råvaror eller silver eller, ja, alltså, eller metaller. Ska ja, säga, men mer specialfonder då, för hedgefonder är ju sådana som ska minska risken, men specialfonder med metaller, det skulle kunna vara ett alternativ. Vi kan ta och titta på ett annat exempel. Det är Mats, 58 år. Han pensionssparar och han börjar närma sig pensionen nu. Mm. Och då är det kanske inte lika klokt att vara all-in-aktie längre. Eller rättare sagt all-in-aktiefonder, utan ändå börja dra ner risken. För det börjar närma sig och då vill man inte hamna att man är mitt i värsta börsvackan när det är dags att börja ta ut de här pensionspengarna. Och då så kan det vara bra att stoppa in lite räntor eller kassa i det. Räntor ger ju i princip noll just nu, så då kan man lika gärna ha kassa. Men det är inte alla pensionskonton det går att ha kassa på. Då får man ha räntefonder eller liknande istället. Men det är ungefär som att ha kassa. Men man får ju tänka på också, när man går i pension, att man tar inte ut allting dagen man går i pension. Utan addera några år där till i din plan för hur länge du kommer att ha ditt innehav. Eller? Exakt. Och det är faktiskt bra att nämna det, för det innebär ju att en del kommer att ligga, eftersom du tar ut troligen pensionspengarna över 10 eller 15 år, så en del kommer att ligga länge. Så man behöver inte flytta allt till ränta eller kassa, så det är väldigt bra att du nämner det. Mm. Vi tar den sista exempelpersonen här, och det är Erika som sparar till barnen. Och det är lite samma då som, det är ett långsiktigt sparande, kanske inte lika långsiktigt som den som sparar 40 år i pension. Men ändå, det är ju, beror ju lite på när man drar igång, men säg 15-20 år, och då återgår man till att då måste man våga ta lite risk, för det är så pass långsiktigt. Och jag upplever att många är lite rädda för risk, men är det så pass långsiktigt så är det oftast ingen fara. Samtidigt så ska man ju ha en risknivå som gör att man kan sova gott om natten. Mm. För annars blir man ju stressad och gör dumma affärer. Det här är i alla fall något form av exempel man kan ta med sig. Mm. Nog om exemplen. Vi ska se om vi har någon mer. Tiden börjar faktiskt rinna ut nu. Vi tar en sista fråga innan vi... sista fråga. Om valutaexponering kanske. Ja. Lite på till följd av din fina sammansättning där av de olika portföljerna. Är valutaexponeringen i en global fond, oftast i dollar, har den här personen skrivit inom parentes, någonting bra för en vanlig investerare? Fred Ek. Vad säger vi? Alltså, man kan ju säga så här, valutor är ju lite svårt. Det går ju lite upp och ner och upp och ner. Så på kort sikt kan det spela roll. Men på lång sikt spelar det inte alltid roll. Så är man väldigt långsiktig är det nästan bättre att välja fonder efter vad man tror på för regioner och för bolag mer än vad man tror på för valutaslag. Mm. Men däremot så kan man ju se det lite som ett skydd mot om svenska kronan skulle bli svagare. Att, ja, men nu är jag exponerad mot dollarn här, så om kronan blir svagare, om Sverige tappar internationellt och kronan blir svagare, så har jag en del exponering mot dollarn då som står sig. Så att det kan ju vara bra. Men däremot om det slår åt andra hållet. Exakt, då kan det ju bli dåligt. Mm. Men det viktigaste tror jag är att välja mer efter vad man tror på för regioner, för företag, för fonder än valuta. Vad hade du gjort? Ja, alltså jag tror att man, om man följer med så kan man kan absolut vara opportunistisk. Men som du säger, väldigt mycket kan hända ganska snabbt. Helt plötsligt så är det en rubrik i att Trump och Kina är inne i något nytt handelskrig och därmed så händer någonting. Liksom om det är med dollarn eller så. Så att man ska vara försiktig och förstå att det kan hända saker plötsligt när makropolitik. Mm. Nu börjar det bli dags att runda av programmet, men vi har som alltid på slutet Mickans lista. Den här gången har vi, istället för att ha en sån här vanlig sammanfattande lista som vi brukar ha, har vi gjort Mickans ordlista. Så vi får lära oss fem lite halvkluriga fondord. Och vi tar och kikar på det. Och det första ordet är sharpkvot. Och det har jag faktiskt koll på, men du får gärna
introducera oss. Ja, nej, men jag tänkte det här är ändå en fördjupning så man ska få med sig någonting att tugga på, eller hur? Så att sharp quote, det är en riskjusterad avkastning som du får. Och det mäts ju då mot exempelvis räntenivån. Om du bara skulle ha pengarna på ett räntesparkonto så jämför man därigenom. Ord nummer två, omsättningshastighet. Det är ett mått på den andel av fonden som omsätts under perioden. Så det är ett sätt att se hur stor handel som är och hur mycket man köper också. I den här fonden. Ja, exakt. Hur snabbt de byter ut sina innehav kan man nästan säga. Ja, exakt. Vi har nästa ord, avkastningsavvikelse. Och då är ju det här hur hög avkastningen är i relation till medelvärdet. Och då är det fondens egna medelvärde. En liknande term är betavärde. Och det är det kan ligga under ett eller över ett. Och det är då att ett värde varierar på en aktie eller en fond i genomsnitt runt index. Så hur den presterar gentemot index egentligen. Så om en fond är bättre än index, då får du ett värde över ett? Precis. Då har du ett högre betavärde. Det sista ordet, ETF, vi har varit inne på det ett par gånger. Ett lättillgängligare fond som du kan handla över börsen. Och ETF står just för Exchange Traded Fund. Men kom ihåg att skillnaden på ETF och fond är att på en ETF, eftersom det handlas över börsen, då får du betala courtage. Jajamän. Och det får du inte på fonder. Eller hur? Bra tillägg. Mm. Som alltid. ibland får jag till det. Det är inte bara vi som är era kompisar, vi är också varandras kompisar. Ja, men ibland slänger in och lite så här. Även en blindhöna och så vidare. Och så vidare. Snyggt, det var allt vi hade att bjuda på idag. Det var otroligt mycket frågor. Vi hann inte alla, men det blir ju som vanligt bonusfrågor på sociala medier. Så se till att följa oss där. Nästa vecka, då blir det krypt. Valutor och lite annat så här högriskgrejer. Det kommer så mycket frågor om det. Så då har vi lyssnat på er helt enkelt. Så det är på tittarönskemål. Så spännande. Det ser vi fram emot. Ja, så jag hoppas att vi ses då. Och till er som inte kan bärga er från att titta och lyssna på mer EFN-grejer, glöm inte att ladda ner appen i App Store och Google Play. Tills dess, ha det så fint. Så ses vi nästa måndag 11.45. Hej då! Ha det!